Hey, Minervana. Idag är en maxidag. Solen skiner. Jag har lite grejerna på mig. Jag har fått min första insikt i dagen, kan jag säga. Den kan jag till och med benämna. Insikt, jag vet om man vill slå med en yxa ett hål för fisket i vatten, alltså i på isen, då är detta, tror jag, inte så bra att göra det fortfarande i detta kärnis. Man behöver skyddsutrustning, så det var alltså splittra detta. Ja, det var dagens insikt. Alltså yxan, den tar jag helst min titanbor för att göra hål i isen i framtiden för framtida mörtmåltider. Ja, vilken insiktsdag. Och solen skiner. Jag har haft ett samtal i princip med för mig den där viktigaste personen just nu. Inspirerande dag, och därför vill jag ge lite grann från min goda geist till er. Ja. Så ser det ut. Här står borren, precis. Man ser lite grann. Den är titan, den är absolut maxi, lätt framför för tävlingsfiskare. De vet att det spelar roll. Jag hade haft länge en finsk modell, flera finska modeller. De var också bra, men de var massiv stål, och den är av titan. Därför kan den stå där. Det är ju bilden, den tillhör mötten på något sätt också. Ja, nu kommer i princip världens nyhet. Peter Plötze har gett sig en ny gud som heter Geet. Ja, det kan jag säga. Peter Plötze, vi skiter i dig vad du säger. Och vem är din gud? Ja, det förstår jag. Men detta är mycket djupare. Så det här med Nietzsche. Ja, precis. Vi kan gå kanske till Nietzsche i sammanhanget. Nietzsche är ju känd för sin, för sin framställning vad livet är. Och han betecknar detta, livet är en permanent hanglandet mellan Irrtum. Nu finns det inte så riktigt svenskt ord för detta. Det är det faktiskt inte, tycker jag, från och med idag. Nietzsche hade fel. Andra gången som han har fel, om ni kommer ihåg, jag försökte bevisa att han uttrycker att man kan inte bara vara snäll i sitt liv. Det sa han. Och det tycker jag stämmer inte. I stort sett tycker jag att jag är snäll hela tiden. Jag är inte, om jag är lite, verkar lite upprörd för andra personer, då är det ju min pondus som ger någon otillfredsvarandet som uttryck. Jag är alltså en snäll person, det var jag i alla mina situationer, och det kommer att bli ännu mer intressanter apropå Geeten. Geeten är nu lösningen, eftersom det är Gud, eller hur? Och detta som är bra med Geeten är att den existerar i princip. Och man kan förneka den som man vill. Det spelar ingen roll om jag säger nej, det finns inte, det spelar ingen roll, den finns. Det är som Carl Newberg ofta säger, det håller jag förresten med honom. Det är som det är. Okej. Okay. Där kan man ju i princip, allting vad är ju på något sätt en reflektion, en självreflektion. Geeten finns nu. Och den förändrar livet. Senaste vattental uppsägningsslutet den 18 april, eller hur? Med glädje kan jag verkligen hänvisa till till din andras Dockhaus 2022. Där jag spelar också en liten roll, men som
Interkonetechniker. Trotz, ne, das will ja litte differenzierer. Ja, er aufwuchsen in DDR, der bland ander Julia en Utbildning, der war 2 Jahre. Hm? Som heter der som Betriebsmesssteuer- und Regelungstechniker. Jeg vil ikke oversette dette nu. Dette har i alle fall litt med teknik at gjøre, og hvordan noe ting funker og allting sånt. Jätteinteressant. Har jeg nu jättestor nytte av her, men vi har denne absoluta mega skitbyggare, Emil. Og som det blomstrande rundt om Rebecca. Och detta är jättekul här att vi bygger våran git. Vi bygger våran git. Och vi är inspirerade av den långtgående personen i detta, av Fritjof. Nu byggs det överallt gitar, har vi märkt. Och det är ju absolut extremt bra. Det kanske kommer inte så riktigt tydligt till uttryck att i kommentarerna bland annat kommer till uttryck att det är intressanta projekt i skolan. Alltså jag menar ju inte i äldre skolan utan i yngre, när man är, vad vill jag, 10 till 13 år ungefär, är kanske ett lämpligt ålder för detta, om jag får uttala mig om detta. Och då kan man bygga så en git, eftersom den är extremt enkelt och det behövs bara vatten som bränsle. Om ni inte tror detta, ni behöver ju inte tro detta. Jag är lite trött på att hela tiden säga, vad vet jag, att det inte funkar med vatten bara. Det funkar med vatten bara. Och vi gör våran egen git, som sagt här. För att framställa saken för fullidioter. Egentligen, vi har diskuterat i... Nej, inte för fullidioter. Nej, inte fullidioter. Ursäkta, det var inte så menat. Men projektet är ju klart, det finns redan färdig fungerande gitar och vi bygger våran git för de kanske mer orienterat som inte är så riktigt tekniskt kunnigt eller vad vet jag. Ja, därför bygger vi våran git och vi har kul ihop och vi alltså det tar lite tid, som sagt, vi har ju sagt 18 april är våran git färdig, vi ligger redan flera veckor före. Ja, och giten gäller också för Ulf Kristersson, med andra ord. Och giten gäller för socialtjänsten i Norrtälje, mina vänner. Vi fick hier ett förtvivlande sms från socialtjänsten idag. Där de ge skulden för deras kaos i folkbokföringen till Rebecca. Eller de har ingen överblick. Eller de vet inte vad de gör. Den är ju frågan, vad gör de egentligen? Det vet jag vad de gör. Men det kommer vi i någon annan sändning tillbaka. Ja, tillbaka till giten. Den gäller där också. Den gäller likadant för Norrtälje tingsrätt-giten. Och till slut gäller det där i Norrtälje tingsrätt sista git-frågan, utför jag en order av en barnhandlare i alla avseende. Om jag är medveten att det är barnhandel i bakgrunden, så är ju en jävla barnhandlare jag med. Vi får se, Norrtälje tingsrätt. Det var ju mitt mål, som ni har kanske lyssnat på en av mina första videos. Där sa jag, mitt mål är en förhandling i Norrtälje tingsrätt. Och då har jag vissa saker inte nämnt som gäller folkskyddsmyndigheternas rekommendationer, hur man hanterar situationen ur den vinkeln. Det vill jag inte säga, eftersom jag håller med Fjortorf. Vi är på gång och har ett folkmord, om man nu vet vad folk är. Ja, giten, den kläcker upp andra sanningar också, det garanterar jag. Och för alla de som inte så riktigt vet vad vi egentligen håller på med, då vill jag säga till avslutning, vi bygger en maskin, vi har den redan i vårt huvud, på internet kan man titta på många videos av andra som har redan den färdiga giten,
Und was das bedeutet, ich slüt ändern für alle auch alt. Und den zum Ende will haben, gieten, das hüt er ja faktisch i. Das hüt er ja vollständig i. Wo er hinter uns redet, at hier, komm mal hier, was wird ja, ein Kommando, Police-Kommando von was wird ja, der Psyche oder was er nur will. Dann musst du auch so lösen, ein paar mehr sein. Geht denn? Und dann schleppt er dann frei mehr. Für du merkst, dann war selber ein Deal auf, at verhindern geht denn. Okay, das war genug babbelt, über 4 Minuten. Hey du, meine Wenner, auch titta po Dockhaus 2022, um du er wirklich interessiert. Men bara um du er wirklich interessiert, eftersom der Bürger wie Steak für Steak gieten zum Reden existiert. Den Bürger wie Bürger, ich bin sie bara efter, nothing, okay? Wow. Tschüssikowski. Och som Stasi mir gesagt, ich liebe euch doch alle. Men, ich sah auch so in den Meningen, at den Meningen kann inte okkuperas auf en Stasi-Offizier. Hey, do.